Sporten. Fälttävlan gick till Australien, både i lag och individuellt. Dressyren gick till Tyskland. Holland tog laget i hoppning, och då är frågan den om Holland ska ta både individuellt och lag. Nu är det Piet Rijmakers på Ratina Zeta. Detta är en häst som kom upp i raketfart 1991, i fjol alltså. Och höll på att vinna EM, men förlorade kanske just en trekombination. Nu tror jag inte att trekombination är ett problem för denna hästen här. Hon har fått lite mer rutin sedan dess. Han har råd med ett nedslag om han grejar tiden, eftersom Delo Joyo hade 4,75. Nu ska vi se hur det går i trekombinationen. Ja, ni hör själva. Den största som har rivit på 7 språng och klarat trekombinationen. Det är en mycket spänstig häst det här. Den är ganska het nu här mellan hinderna. Och en stark ryttare som har lite skänklar att lägga på där inne också. Jo. Riktigt bra ihop det här. Kommer allt närmare ledning. Som han, nu har han tagit ledningen, så han har råd att riva det här sista hindret. Han har ridit fort också. Ja! Yeah! 0,25 i tidsfel bara. Och ledning för Piet Rijmakers. Piet Rijmakers har tagit ledningen på 0,25. Delo Joyo är tvåa. Codignon är trea. Där ligger medaljerna just nu. Jan Tops är fyra och Gresser Markovil är hemma.